och välkomna till en ny vecka här på Gravid vecka för vecka. Och den här veckan är vi inte gravida längre, utan bebisen är en vecka gammal. Och vi har lämnat BB och vi har kommit hem. Och den här veckan tänkte vi att vi skulle prata lite grann kring våran upplevelse, eller ja, vår gemensam upplevelse av hur förlossningen var. Ja, men det satte ju igång där i måndagskväll. Den 27:e där. Vi hade precis sett matchen. Ja, England-Island. England-Island som många andra, tänker jag. Det var lite eftersnack och jag låg i ditt knä och hade slumrat till lite sådär. Att jag kände liksom inga konstigheter, lite sådana små sammandragningar. Och jag har haft lite sammandragningar, ja, titt som tätt de senaste två veckorna kanske innan. Och jag hade väl på något sätt känt i kroppen att det var som att jag hade åska i kroppen. Eller att det var någonting så, men ingenting som gjorde ont eller sådär. Men att någonting var på gång. Så kände jag liksom att men nu börjar det rulla på här, så jag ska nog gå in och ställa mig i duschen. Och då kom jag in till dig. För då sa du liksom, eller du frågade, ska jag hämta en handduk eller sådär. Och jag bara, du lämnar inte mig nu. Nej, det var liksom. Då märkte jag att men nu är det någonting på gång här. Att nu är det något som inte var likt. Du känner väl ändå så att men jag får nog ringa min pappa. Och så att de ska vara beredda på att vi kommer upp med Henry. Och sen ringde du förlossningen. Och då frågade de lite hur tätt det var mellan verkarna och sådär. Och liksom, det var med att nej, jag kan inte räkna mellan verkarna, utan det kom liksom hela tiden. Och då var de liksom att men ni är välkomna, eller så jag kom så fort ni kan eller sådär. Vi fattar ju ändå beslutet att vi kan inte åka med Henry till hans farmor och farfar, utan de får komma hit och hämta honom. Och allt det här då kanske gick på en kvart, kan man väl säga. Så vid 12-tiden så ringde du och sa till din pappa att du får komma hit istället och lämna Henry. Hämta Henry. Eller hämta Henry. Ja. Och det gjorde han. Så kvart över var han här. Och då sa han till dig. Ja, han sa direkt då liksom att jag tycker att ni ska ringa en ambulans. För han såg ju på dig också. Liksom, eller kände nog på sig att det var väldigt nära. Så då ringde jag till ambulansen direkt. Jag hade lite så här innan. Men hur kommer de ta det? Eller så här, om de skickar en ambulans eller inte. Men de förstod nog på hur situationen var, så att det var så tätt mellan verkarna. Så ambulans kom, och de kom typ vid 12:30 kom ambulansen. Och de kommer in och frågar sig, har vattnet gått? Och då bara känner jag liksom hela magen bara nästan, det är som ett tryck som bara släpps här. Ja, jag vet inte, det kan ha varit vattnet som gick liksom. Det var, jag bara kände hur det blev liksom blött. Och så bar de in mig på britsen. Och bar ut mig till ambulansen. Och fortfarande mentalt så var jag ju lite sådär att jag tänkte att det här, det blir så himla dramatiskt med ambulans. Alltså det här kanske är, jag kanske blir hemskickad liksom. Alltså man är inte riktigt i sitt mentala. Men det gick så himla fort allting. Och sen så beslöt de också att de skulle möta upp någon på vägen. Så det skulle vara en till där bak i bilen. För de ville vara fyra händer, som han beskrev det som. Och då fattade jag ju liksom att okej, den här bebisen är på väg liksom. Och då säger då den ena killen till den andra, och jag tänker så här, det här är ju inte någonting, han tänker nog inte på att jag hör det här, men går det bra? Han var, det här är min första gång som jag gör det här. Så jag hörde att han var helt skärrad, och jag tänkte att här vill jag inte föra. Det blir liksom dramatiskt både för honom och för mig och alla inblandade. Men den andra personen kändes lugn och trygg och i det han gjorde. Och samma veva som vi precis kom in till förlossningen då, då säger de ju då att nu får du trycka på. Så då fattar jag ju att jag är helt öppen liksom, eller det har jag nog varit länge. Ja, men precis. Det blir ju akuten då som är ingången. Och så hiss upp och så in på förlossningen. Och då väntade två stycken barnmorskor på oss där. Så då lyfte de ju över dig sen till sängen eller där. Och det gjorde de ju mitt i en värk. Så det var väl inte bästa tajmingen. Fast jag vet inte heller, det kanske också var att det var väldigt stressat eller så med, så att det fanns ju typ ingen tid emellan. Nej, det första hon sa ju till dig liksom att
här är jag, titta på mig, för du blundade eller gick in i dig själv hela tiden. Så hon ville väl få kontakt med dig eller se dig i ögon. Så. Och då var det inte aktuellt med någon lustgas heller, utan det var ju bara att nej, nu ska du ju krysta för barnet kommer nu. Ja, så fick jag ut huvudet, men så fastnade han. Det kom liksom ingen tillverk, så jag fick liksom ingen push till att krysta ut liksom kroppen. Då sa hon, eller hon sa att men nu får jag gå in och dra ut honom. Så då tog hon handen, hade gått in och tagit under armhålan och drog ut honom. Ja. Och då var han ju lite blå och sådär. Men sen så tog de av honom. Precis, och då han var ju lite seg där då. Liksom skrek inte heller. Men de fick igång honom. Ja. Eller så. Ja, man kände sig så himla otroligt lycklig klart över att han var där. Samtidigt som man mentalt sett inte riktigt hängde med. Eftersom det gick så fort. Det gick ju på liksom 1,5 timme alltihopa. Mm. Men sen kroppsligt den här gången kände jag ju ändå liksom att man har återhämtat sig väldigt bra. Och man har varit mer trygg i sig själv och ta hand om den här lilla krabaten. Och sen, precis som vi berättade lite kort i förra avsnittet, så har han fortfarande ett litet blåsljud på hjärtat. Men de är uppmärksammade det, och vi ska på kontroller och det känns bra att de har koll på honom. Ja. Hej. Hej. Hej, lilla. Ja, inte riktigt fest. Här är mamma. Vi tycker ju det klart att det är helt fascinerande. Man kan sitta och titta på honom hur mycket. Men bara de senaste dagarna har vi varit lite mer vaken så här. Mm. Men väldigt, generellt väldigt nöjd med livet. Men något som vi verkligen vill slå slag för är Libos blöjor. Touch, alltså de har varit helt fantastiska. Ja. Inte en enda gång har det läckt igenom eller att jag har... De är precis. Super. Mm. Och de var väldigt så här mot normen där. Precis. Jag vet när vi hade Henry så la vi som en liten sån här bomulls, eller inte bomulls, en kompress lite emellan för att det inte skulle skava och så här. Men de här är speciellt anpassade så de ska vara skonsamma mot lilla navlarna. Mm. Verkligen imponerade över bra blöjor, måste vi säga. Passa på att tacka för alla fina grattishälsningar på Instagram. Precis. Man blir så himla berörd av alla fina, härliga människor som finns där ute som vill önska oss all lycka och önska den lille killen all lycka. Verkligen. Henry tycker att han har bestämt ett namn redan. Och vi tycker också att det namnet är jättefint. Och sen har vi något annat namn också, så vi får klura på det här. Annars tänkte vi att vi tackar för oss denna veckan. Och så ses vi nästa vecka. Hej då! Hej då!